Det lyser upp bra med den här 30 watts ytterbelysningen, LED-belysningen, som jag bytte ut där för att den gamla hade gått sönder. Och det finns väl kanske tanke om att byta ut någon av de andra här också. Det kommer nog så småningom. Men nu blev det ljust och bra här utanför verkstäderna och så. Nästa steg är också att byta ut belysningen här inne. Här är de gamla lysrören. Och där har vi de lite nyare flicker-free lysrörsarmaturer, LED-belysning, som dessutom är möjliga att dimra. Och de här är uppsatta för att testa här hur ljuset blir. Exempelvis när man har höns så ska det vara flickerfri belysning. Alltså att inte flimra. De här kan då alltså dimras också, vilket gör att man skulle kunna simulera en soluppgång in i ett stall genom att sakta börja tända ljuset. De är tänkta att sitta i stallet, så här inne i det som det ska bli verkstad så får vi tänka oss att sätta upp någon annan belysning istället. I det här fallet så är det också flickerfri LED-panel. De här går att dimra också, att sänka belysningen genom att man skaffar några speciella drivdon till det. De här drivdonen som följde med är fast ljusstyrka då. Och det här paketet, det innehåller dubbla stycken paneler. Så här. Så. Två stycken 60x60 cm LED-paneler. Jag kan titta här också så att det blir alldeles rätt sagt vad det är för 5000 Kelvin i färgtemperaturer. Och tjockleken är 9 mm på själva den här panelen. Det jag missade att skaffa, det var att man skulle ha en ram till det här egentligen, när du fäster upp den i taket. De här är perfekta då att lägga på sådana här innertak, att bara lägga dit. Och sen så lägger man det här drivdonet uppe vid innertaket. Men om man ska skruva upp det fast i ett tak, då kan man skaffa en ram runt som bygger lite som den här då får plats inuti när du skruvar upp den på taket. Eller i taket, eller vad heter det? På taket, i taket. Jag vet inte. Sen är det då en fråga om hur man ska placera ut dem i taket. Jag köpte 4 stycken till att börja med. Och jag tänkte att jag skulle bara testa och sätta upp någon för att se hur ljusbilden är. Min tanke är nog att det kommer att kompletteras med typ 2 stycken till. Så då kan jag passa på att köpa med ramarna då, så att det blir rätt installation så att säga på dem. Men jag tänkte att jag skulle börja med att bara få upp en ljusbild och se ungefär hur det kan se ut här inne. Och planera hur mycket ljus själva panelen, alltså spridningen, jag har för mig att det var, om det var 110 eller 120 graders spridning. Och jag tror att det var så att de rekommenderar, det är lite beroende på vad man ska ha för verksamhet, men det borde fungera med en 6 stycken i det här utrymmet för det arbetet som är tänkt att vara i träverkstaden här då. Jag la ut ett måttband här på marken för att se hur det blir. Det skulle vara flimmerfritt ljus, men jag tycker det flimrar lite här i kameran faktiskt. Och det är svårt för att säga på hur ljusbilden blir här jämfört i taket. Men nog är det ljus alltid. Får testa vidare.